Boss, Tony Persson. Ge han en stor applåd. Tack så mycket, tack. Och så har vi min tvillingbror, om ni inte har sett det. Mats Persson på trummen. Och sen har vi våra underbara vänner här som Hotband-medlemmar. Men inte mindre än Kenta Verin på gitarr. Och så har vi Jan Fridolfsson på... Vad har vi då? Dragspel! Dragspel! Bra! Det är bra. Och sen har vi väl en kvar, va? Ja, vem är det då? Ja, har vi inte sagt det. Så har vi Samuel Persson här på gitarr. Absolut! Gitarrinskolen. Sen har vi en man som inte är med idag, Marky. Micke Marky. Precis. Han kunde inte vara med idag, men han blir med nästa gång. Okej. Jag vet om han var arg. Jävla grym röst. Ja, han hade en enorm pipa. Nu prövar vi. 1, 2. Call. My mama, Papa told me, so you better watch it.